Har du koll på vikten av att ha en väl fungerande vattencirkulation i bassängerna? Enligt europeisk standard ska hela vattenvolymen i en bassäng nås av desinfektionskemikalier inom 15 minuter. Fungerar inte inblandningen korrekt leder det till undermålig vattenkvalitet. Badvatten utan desinfektionskemikalier leder snabbt till förhöjd smittorisk. Om någon till exempel kräks i bassängen vill du säkert slippa behöva stänga ner badanläggningen. Därför är det viktigt att inblandningen fungerar korrekt. 2 stycken 100-procentiga inblandningar är en säker desinfektion. WeGroup hjälper dig med infärgning av dina bassänger. Du får snabbt en tydlig bild av inblandningen i bassängerna. För att visualisera inblandningen tillsätter vi ett anpassat färgämne i vattnet. En säker bassäng är inblandad på max 15 minuter. Genom att analysera inblandningen med hjälp av infärgningsvätskan kan vi konstatera brister i flödet för bassängen. Hela förloppet dokumenteras i video- och fotoformat och levereras med en skriftlig rapport. WeGroup är det enda opartiska bolag som utför infärgningar på badhus. Kontakta oss så hjälper vi dig.